Vad gjorde barn, eller vad tyckte barn om för sport förut? De lekte nog med allt som fanns att leka med, men de hade kanske inte våra möjligheter med anläggningar och redskap och sånt där som vi har idag, utan de fick ta det de hade. Men de var säkert ute och åkte skidor och åkte sparkstötting som var populärt då. Skridskor har de åkt länge, länge tillbaka. Vi har en holländsk målning här i museet från 1563 där man kan se barn som är ute på isarna och spelar bandy, och spelar curling, och åker kälke och allt möjligt annat. Och så var det nog här i Sverige också. Men de hade ju inte några konstfrysta bandybanor eller hockeyrinkar att åka på. Det hade de absolut inte. Vilka sporter var populära förut då? Ja, som jag sa, det var ju förmodligen de enklaste sporterna. Om vi nu pratar om vintern så var det nog skidåkning och skridskoåkning som var de vanligaste och populäraste sporterna. Men att åka skidor då på platt mark eller ute i skogen så, alltså inte i slalombackar, för det är ganska sent som man börjar bygga sådana. Men visst skulle man åka i sluttningar där det fanns någon liten backe, så åkte man säkert skidor utför och fick klättra upp och kanske byggde en liten knippa där man kunde hoppa några meter till och med. Så gjorde jag när jag var liten i alla fall. Men var vintersporterna lika populära nu som i Sverige? För nu är det ju väldigt populärt med alla möjliga vintersporter. Ja, men det tror jag. Alla barn i alla tider har tyckt att vintern var kul och att de utnyttjade den på bästa sätt och hade roligt med det som fanns. Då. Absolut. Kanske de var ute mer förr i tiden än vad ni ungdomar av idag är, för att de hade absolut inte datorer och tv-apparater och mobiltelefoner och annat som tog tid. Utan ville de ha kul, då fick de gå ut och roa sig själva. Men var Sverige lika framgångsrikt i skidor, skridskor och alla möjliga vintersporter då som nu då? Det beror ju på vad du menar med då, men när man börjar att tävla ordentligt och internationellt och så på skidor och skridskor och på annat sätt, så var Sverige väldigt framgångsrika redan från början.